Jag pratar med Linnea. Tja. Men nu ska jag filma här. Jag filmar redan. Okej, jag ska köra på massa saker på bloggen. Från Julia. När kommer din stora has som du sa att du skulle ha på YouTube? Ett tacksam för svar. Jag vet att jag skulle ha en aprilhal, men jag tror tvungen att spara pengar till Ullared. Men det kommer komma en jättestor hal efter Ullared. Oh ja. Fast jag kanske kommer se den. Det är jättebra. Alltså, jag snackar med Linnea som jag snackade med förra videon. Var du kommer att gå med mig? Så då blir det. Ja. Då kommer man se vad jag ska köpa. Jag kommer typ... ja, jag kanske kommer det. Fortfarande, kanske. Vänta. Från Hanna. Om du blev fast på en öde ö, vilka tre saker skulle du ta med dig? Kompisar, mat och kniv. Skype eller bloggen? Bloggen. Vilket datum fyller du år? Jag ska 23 mars. Förut affär, jag älskar många affärer. Förut mascara, alla mina mascara. Hur länge har du sminkat dig? Jag började seriöst i 4:an som jag går nu. Men jag ska börja i 5:an. Har du varit på Gröna Lund någon gång? Nej. Vad vill du bli när du blir stor? Ingen aning. Eller kanske du doktor? Nej, inte doktor. Barnläkare, hoppryttare, jag menar någonting. Lila eller rosa? Rosa, är du mörkrädd? Ibland. Favorit mat? Pommes, favorit klänning? Ingen aning, jag gillar andra mina klänningar. Så du har de frågorna. Och hur jag kom på namnet Miss Lisibel. Det var så att jag hade sett en sak på YouTube, min andra kanal, min förra kanal. Och då fick jag dem fråga eller skriva det de tyckte. Nu är det från Julia. Vad söt! Det var Linnea. Så, är du 01? Ja. Vad har du för klädstil? Åt tjejhållet eller mer åt killhållet? Alltså jag kan vara helt blandad. Typ, jag kan vara åt killhållet. Både killhållet och tjejhållet. Fråga för att jag skrek, men jag fattar. Vilket program gör dina videos i? Alltså redigerar och så. Och så vidare. Alltså det är någonting på programmet fick jag pappa. Tror jag. Så är proffsprogrammet någonting. Vilket är ditt favoritgodis? Typ allt blandat. Förut glass nu på sommaren. Dime, Calippo, Twister. Vilket märke på smink köper du mest av? Maybelline, Isadora. Vilken är din favoritaffär bland kläder? Cubus, Lindex, H&M, fast jag har inte varit där inne så jättemycket. Kanske då, Kappahl. Vad tycker du mest om för två klädesplagg i din garderob? Jag älskar alla mina kläder tyvärr. 9. Det är det sista. Tror du att du skulle kunna nämna min blogg? Det skulle vara jättekul, för jag nämner din blogg ganska ofta. Eller ganska många gånger i mina inlägg på min blogg. Som sagt, det skulle vara jättekul. Okej, hennes blogg heter ahlbergsliv.blogg.se. Ahlbergsliv.blogg.se. Okej. Hur många frågor är det här egentligen? Ni får stå ut! Det är konstigt. Har du färgat håret någon gång? Nej, vad heter alla dina syskon? Daniel, Hanna, Mats, Emil, Ida, Leo och jag. Har du några djur? Djur, ja. Två hamstrar, en heter Hammy och det är min hamster. Och Idas heter Snuffy. Nu var det en Linnea som skrev. Vad är det sämsta sminkprodukten du har köpt? Jag vet inte, det var typ någon elfsak som min var sönder. Linnea frågade mig en sak, eller hon skrev såhär: gillar du råttor? Kanske inte mitt favoritdjur direkt. Men Linnea, du får säga det i så fall. För jag håller på med det. Var det någonstans? Vad är det bästa smink... Va? Gillar jag apor? Apor, ja. Det är en massa apor. Men nu måste jag fortsätta här. Vad är den bästa sminkprodukten du har köpt? Typ allt mitt smink? Nej, min sminkpaletten är 88-paletten.
Vad fick dig att börja sminka dig? Jag kollade på internet eller bloggar, YouTube. Och sen så var det Hanna, hon håller också på lite så här med smink, fast inte jättemycket då, men hon håller på lite så det. Vad var det nu? Är du alltid så glad i dina videos? Jag är värre. Jag är typ hyperaktiv. Det kanske jag märkt att jag är det nu. Kom du på ditt bloggnamn, YouTube-namn själv? Nej. Hur många mascaror har du? 12. Om du fick ha kvar 2 sminkprodukter, vad skulle det vara då? Concealer och mascara. Vilken är den bästa mascaran? Vilken är din bästa mascara? Alla. Har Nelly någon YouTube-kanal? Nej, hon tog bort den. Hon vill inte göra det längre. Om hon har det ungefär... Om hon har det, är den ungefär lika känd som din. Hon har ju ingen och den var inte lika. Jag har ju mer än 2000 prenumeranter, tror jag. Gissar på, jag ska kolla. Jag har 2241 prenumeranter. Tack så mycket för det förresten. Och hon hade kanske typ runt 20. Vem är din bloggförbild? Alltså jag vill inte ha någon förebild som jag går efter, utan jag går efter mig själv liksom. Så typ. Och... Det var någon som skrev, så måste jag skriva till att jag kan snacka. Vad var det nu? Men vad är det? Jag kommer inte ihåg. Vad var det på, Linnea? Ja. Vad var jag på? Jag vet inte. Just en förebild. Jag är mig själv. Nej, vissa typ tycker att det är helt weird, men det är ju bra att jag gillar mig själv liksom. När började du blogga? Det var när jag började med YouTube. När började du sminka dig mer seriöst? Det var nog i 4 nu. Vad är det pinsammaste du har gjort i en video? Jag vet inte! Nej, men jo, det vet jag. Det var så här att när jag gjorde 2000 prenumeranter, knäckte ett ägg i huvudet. Fast det kanske inte var så jättepinsamt, det var mer roligt, men jag tror att jag gjort så mycket pinsamt. Kan du göra en video när du sminkar dig med orange och blåa ögonskugga? Jag kanske försöker, men det kanske blir lite konstiga kombinationer, eller vad det nu heter. Nu är Linnea som skrev. Men vänta lite. Men var är jag någonstans? Men vilket program du har tagit? Hur gammal är ditt älskade syskon? Fyller 20 år, bor fortfarande hemma. Vem är min sin familj? Jag. Gillar du grisar? Ja! Sett alla dina grisar i en video? Puder eller rouge? Rouge, kör vi. Nej, puder. Kajal eller eyeliner? Eyeliner. Förlåt att jag kanske hörs i bakgrunden, men det är för att jag snackar med Linnea, då kanske det hörs. Läppbalsam eller läppglans? Läppbalsam. Primer eller concealer? Concealer är för att täcka typ finnar och sånt, och primer är för att typ lägga så att ögonskuggan håller länge. Men jag tar concealer. Örhängen eller halsband? Örhängen. Armband eller ring? Armband. Hårband eller hårsnor? Hårsnor. Plattång eller locktång? Locktång. Bil eller buss? Bil. Sjö eller hav? Sjö. Hund eller katt? Hund. Det här är ingen fråga, men du är hur gullig som helst. Tack! Var är jag någonstans? Kan du tipsa om min blogg? Ja. www.sandra med 2D. sandra.se. Förlåt att jag hörs i bakgrunden. Vad gillar du mest med ridning? Det är skitkul! Det är jättekul. Om du måste börja på en till sport, vilken skulle du börja med då? Fotboll! Det är skitkul. Vilken skola går du på? Ekenäs. Vad bra ni var på din skolavslutning när ni sjöng dans och pausa. Tack. Kan du göra en video till när du sjunger? Kanske det, ja. Kan du sista frågan.
Det är ingen fråga, men du har en grym blogg. Tack så mycket. Okej, det var hennes frågor. Och nu måste jag... ja, jag pausar här så kommer fler del 1. Detta är del 1 och ni kommer på och sånt där. Men vi hörs.